Nygifte i Virginia har bett sina gäster om att donera sitt blod istället för att ge dem gaver. Barry Gamble och hans nya kone Monica kände att det att ge tillbaka var viktigare för dem än att be om gaver på deras stora dag. Well, we knew we would be receiving gifts because we were a new married couple, but we thought, why not take the opportunity to let people give the gift of saving lives, because that's the best gift you can give someone. Så istället för det vanliga som sker efter bröllopsfesten, inviterade paret deras gäster till ett lokalt blodgivarcenter. Fortsatt i deras bröllopsantrekk stilte paret sig i centrum, som hade blivit inredet i ett bröllopstema, omgivet av sina gäster. They thought it was a great idea. Not everybody is able to give, but a few can did come out. Vänner och familj kom från fjärnt och närt för att stötta paret, och fördi de nyligen har donerat blod, donerade de blodplater istället.